Vi skulle kunna gråta, skratta tillsammans. Vi skulle prata med varandra dagar och nätter. Vi skulle hålla om varandra. Varför är det så högtidligt? Kan vi inte glömma det som har varit? Vi kysser aldrig varandra, har du tänkt på det? Jag tänker inte att springa med mig om jag rent försöker. Jag stannar dig och jag stannar. Du sa en gång att det fina med mig var att Gud hade gjort mig i ett stycke. I love close-ups. To me, they are a challenge. The closer a camera comes, the more eager I am to show a completely naked face, show what is behind the skin.